God jul. Julklappstips. William Gibson, Zero History. Det är den tredje boken som föregicks av Pattern Recognition och Spook Country. De är fristående, men man känner igen vissa figurer som dyker upp från de andra böckerna. De är här på nytt. Och William Gibson, det vet man ju, det finns ingen som kan skildra den nära framtiden så realistiskt, så som att det vore här och nu. Men det är inte det. Det är lite, lite skruvat. Och språket. Åh gud, ingen av science fiction-genrens författare har ett sådant språk som William Gibson. Många kommer ihåg honom för Neuromancer 20 år sedan, 25 år sedan. Han har skrivit otroligt mycket bra böcker sedan dess. Det här är en. Jag ska inte gå in på handlingen. Jag kan bara säga att, jag kan bara rekommendera den. Det behövs. God jul helt enkelt.